Alfons, du får ha det så mysigt på sommarkollo hos kusinerna. Får vara snäll, inte jaga fåglar eller något sånt dumt. Du får också bete dig och ha det så mysigt hos kusinerna. Du får lägga din buske som du tycker om så mycket. Kolla på mig när jag pratar med dig. Parking, iron and laundry. Hej på er och välkomna till första vloggen för vår semester. Klockan är, eller vad är det för dag idag? Vilket datum är det? Nu är det mycket. Onsdag datum, 12:e. Klockslag, är det bara 18? Klockan är 18 och vi har precis kommit fram till Danmark och till vårt hotell vid flygplatsen. Vi flyger imorgon bitti vid typ 7 tror jag det är. Så att då bestämde vi att nej, men vi sover här, så är det nära och bra för vi ska upp tidigt. Vi kommer behöva gå upp innan 5 tror jag. Med tanke på incheckning och allt det där böset. Så det är jätteskönt att vi är här. Vi ska väl inte göra så jättemycket nu. Jag tror det fanns någon Lidl och McDonalds här. Så jag vill väl säkert ta och gå iväg lite. Vi har ju suttit på tåget nu i 3,5 timme från Karlskrona. Red med för sista gången idag. Så han kommer ju ha en som tar hand om honom. Men han kommer inte rida så mycket nu. Men han, det är bara bra för honom att få den här veckan. Chilla. Men jag tänker att vi hörs helt enkelt imorgon när det är dags, så att säga. God morgon på er. Klockan är 04:20 ungefär. Vi är nu på väg med väskorna och ska checka ut och bege oss mot flygplatsen. Vi flyger 07, va? Ja, det går då. Lyfter då. Då lyfter vi, men det är boarding tidigare så. Så nu är det dags. We're going on a trip. Framme. Klockan är 20:20 här. I Sverige är den ju 20:12, en timme före här. Men vi har nu precis kommit till hotellet och jag trodde jag skulle tuppa av på bussfärden. Alltså jag är så åksjuk redan som det är och det var så kvavt och varmt. Och alltså när vi, ser du hur nära vi har till havet eller? Ja, vi kan hoppa. Alltså, nästan. Det är verkligen precis där. Vad trevligt, det är jetskis. Ska vi ta en tur eller? Oj, vad händer nu? Kommer inte i alla fall. Det var så otroligt varmt när vi klev av flygplanet. Det var verkligen som en vägg av värme som kom emot den. Det var sjukt. Men vi har tagit oss till hotellet och ni ska få en liten tour. Jag har knappt själv ens hunnit se. Fint. Okej, nu ska ni få se. Så här har vi våran ingång till våran dörr. Här har vi två speglar. Direkt in till höger så har vi badrum. Det här är dörren till så. Och sen ser det ut så. Tada! Det var jättefint där. De hade en hårfön, jag tog med mig min för jag kan inte lita på att den skulle vara något bra. Ja, den är inte igång nu. Men. Sen har vi här. Pretty simple, nice, trevligt. Och sen här då så har vi ju en balkong. Till den här vyn. Det var en man som hjälpte oss med, vad heter det, väskorna. Alltså vi bara gick och gick. Och gick. Och vi kom ju aldrig fram. Alltså, nu ser jag inte ut med mig. Alltså det är så stort hotellet. Vi gick i evigheter kändes det. Men vi lär nog, alltså det var en labyrint. Men vi lär nog lösa och lära oss det här. Men, nu
Så vi har ju liksom inte ätit någonting. Vi har varit vakna sedan 4 liksom. Och nu så ska vi gå till lunchen innan den stänger. Och få oss någonting att äta. För att nu är det dåligt på den fronten. Alltså jag behöver någonting i mig. Det behöver du med. Mm. Efter vi har varit på lunchen så byter vi om till badkläder och hela det köret. Kolla på det här. Det är ena poolen. Kolla på det. Här har vi det jag längtat mest efter. Satsikin. Lycka är. Mycket ska det vara. Vi har tagit oss till poolområdet. Och vi har även hämtat oss varsin drink. Jag tog en tequila sunrise. Den här kommer gå rätt upp i huvudet alltså. I skallen. Välkomstdrinken så att säga. Det här kan jag bli van med. Ska vi ta och doppa oss eller? Jag är skitvarm. Det var kallt. Ja, men det här behöver vi. Det här behöver vi. Uff, vad kallt. Ja, det är omöjligt att kallt. Vi behöver faktiskt svalka oss. Se om badkrukan Karl kommer i. Prova att gå i lite. Och reagera på vattnet. Det är ju inte fan. Nej, men du kommer bli glad av att svalka dig. Det verkar inte som att han är så glad över att svalka sig, helt ärligt. Det var härligt. Nu när man är i, det är jätteskönt. Och det här behöver jag. Det är 40 grader värme på. Han är fortfarande inte i. Vi får se om han kommer i och uppdaterar. Och firren är i vattnet. Oj, jag hoppas det är varmare i havet i Lävåra. Ja, gud ja, det kommer det vara. Det kommer det vara. Men jag behövde svalka mig lite. Vi har hittat oss varsin sån här solstol. Och det är verkligen en sån här solbädd. Och det finns flera pooler på området. Skitnära till havet. Och det är så nice liksom att det är såna här madrasssängar. Annars måste man alltid kriga för såna. Så det här var riktigt, riktigt nice. Så nu ska jag ligga här. Jag är helt slut efter resan. Och jag kollade UV-indexet och det är 9,7. Som man får se till och smörja in sig. Jag köpte också här, för det finns en liten butik på området. Jag köpte sånt här läppbalsam, SPF 30. För jag glömde ta med mig det. Typ det jag prioriterar att ta med det är liksom mot för ansiktet och för läpparna egentligen, men det glömde jag ta med. Och sen så hade vi ju solkräm med oss, men det kommer vi börja köpa ny av här. Nu hade vi en på som vi började ta slut på. Vi har flyttat runt lite här till en annan solbädd. För de skulle typ köra en himla volleyboll. Så de höll på att sätta upp ett nät och grejer. Så vi har flyttat oss nu. Och sen så nu har vi solen precis mot oss också. För den snurrar ju runt så vi låg lite dumt där. Men jag höll på att somna på solstolen. Man är ju sliten. Så jag tog mig en liten snark där. Så att säga. Sen så har vi också varit och badat i havet. Man märker verkligen så här. För att vi har ju tidigare åkt i juli. Och man märker att havet är ju kallare nu. Än vad det är i juli liksom. Så man fick ändå lite chock. Det var nästan lite samma som i poolen. Liksom, att man bara, kallt. Men däremot så svalkar det ju väldigt mycket, så det är skönt. Men vi har hämtat oss en drink till. Lyx. Ja, nu mår man. Nu har klockan blivit 5:30 här. Och vi har ju varit och solat och tagit det lugnt. Och vi båda har ju somnat till lite några gånger. Man är ju trött. Men det är skönt att komma upp på rummet nu. För man har varit ute liksom i solen. Jag har en kall vatten här. Vi hade varsin flaska vatten här när vi, alltså i våran kyl när vi kom hit. Så det var ju jättebra. För det, alltså man behöver verkligen dricka så mycket. För att annars får man ont i huvudet i den här värmen. Och den här värmen kommer typ hålla i imorgon också. Sen kommer det svalna till lite. Men det kommer fortfarande vara runt 30 någonting. 30 plus grader liksom. Men den här värmen är ju brutal liksom. Och vi började liksom sola vid typ, om det var 2:30 typ. Tänk då imorgon när vi kommer sola tidigare. Alltså den värmen det kommer vara.
det får vi se om vi överlever. Men vi ska ta och duscha av oss. Jag har ju ett x antal lager solkräm på mig. Man smörjer in sig hela tiden för jag är så rädd att bli bränd liksom. Så jag smörjer hela tiden. Även för jag inte har badat. Så vi ska duscha av oss. Alltså jag kommer verkligen inte palla typ så här sminka mig eller göra något alltså speciellt idag. För jag är, alltså, återigen, jag har varit vaken sedan 4 i natt. Sen så ska vi väl gå och käka lite middag. Och sen så är tanken att vi ska ut och utforska lite här runt omkring vad som finns. Vi ska till en supermarket för att köpa dricka och fylla upp kylen. Så att det finns dricka här på rummet. Ja. Sen blir det väl att vi lär väl lägga oss ganska tidigt idag. Med tanke på våran resdag. Nu är klockan 7 va? Och vi ska sticka till middagen. Alltså jag är så trött, vi båda är helt, alltså vi är vrak båda två. Mm. Jag tog verkligen ingen ambitiös outfit. Alltså nej. That ain't happening today. Klockan blivit 29 och vi har chillat lite på rummet efter maten och nu är vi ute lite på upptäcksfärd. Så vi ska kolla runt lite, se vad som finns i närheten och sen ska vi avsluta med att gå in på en supermarket. Vi har köpt en märklig cola, ska jag visa. Den här. Vi frågade vad det var för någonting. Och det var tydligen gjort på någon planta stevia. Är det någon annan typ av socker? Det är en annan typ av socker. Sötning liksom. Ja. Så den är, det är nog helt vanlig cola smak. Så säger bara att det är en annan typ av socker. Ja. Format. Ja, vi får prova. Ja, det luktar cola. De sa att den var nyttigare dock. Mm-hmm. Den smakade lite... så passen. Den smakar lite zero faktiskt. Alltså, ja, det gör den. Den smakar som en zero. Smakar inte socker. Nej. Så det kan... Det är en lite konstig eftersmak. Kanske ligger något i den. Kanske är det. Lite märklig eftersmak. Nu har vi kommit tillbaka till rummet. Klockan är strax innan 10. Och vi har köpt med oss lite vatten och så. Så att vi har det i våran kyl. Men nu så ska jag bara föra över lite klipp. Och sen så ska jag chilla och sen ska jag sova tidigt. Vi hörs i morgon. Jag fortsätter. Då. God morgon på er, välkomna till dag 2. Klockan är 10:25, vi tog lite sovmorgon, vi har varit nere på frukosten. Nu är vi tillbaka på rummet, bytt om till badkläder, ska smörja in oss och sen ska vi gå ner och leta efter någonstans och crasha för dagen. Jag kan visa vad jag har på mig. På brallor, bikini. Jag tror jag kommer få många frågor om mina bikinis här, men de flesta är typ från Amazon helt ärligt. Det är någon som vill ha frågor om mina barbyxor. Jag tror faktiskt inte det. De är från Ullared. Klockan har blivit 22 och nu så är vi bara uppe en sväng här på rummet. Kan ni stå här, tror jag? Här får ni stå. Vi är uppe en sväng här på rummet. Och nu så ska vi gå och ta lite lunch. Det är så nice för att vi har ju då all inclusive och då är det som en poolbar då. Där är liksom, de har ju dels typ läsk på tapp eller vad ska jag. Men tror ni inte att de har liksom vitt vin, rött vin, öl på tapp? Det är farligt. Men jag har inte druckit något idag. Men kanske sen efter maten att man tar sig ett glas vin när vi går tillbaka till solstolarna. Sen så har de också där på samma ställe massa typ melon och de har ja, lite olika typ så här bakverk och sånt. Jag kan dock inte äta det för det är gluten, men väldigt trevligt och liksom att de har
lite wraps och sånt. Det passar till Karl. Du kan ju äta allting, det kan inte jag. Så vi ska gå upp till lunchen nu i alla fall och ta lite lunch. För där finns det mer utbud för mig liksom. Ja, det är lite molnigt idag. Men det är fortfarande varmt och man blir fortfarande brun även för det är molnigt. Så det är viktigt att smörja sig ändå. Är du redo? De här är ju liksom genomskinliga. Så jag tar den här över. Så att man kan se lite representabel ut. Vid lunchen. Man vill inte ha rönen som sticker ut. Här har vi den ökända tappen då. Framförallt den där tappen. Det är ju trevlig. Den var slut. Nej. Sakta och säkert. Det är någon som har druckit upp allting. Nu har klockan blivit 4:15 och vi är tillbaka på rummet nu. Det har varit ganska molnigt idag. Vad var jag skulle komma till? Jo, jag har ett samarbete som jag ska fota och filma när jag är här. Så jag tänker att jag ska filma och fota lite av det idag. Jag ska hoppa in i duschen. Det här håret behövs tvättas. Klockan är 6:30 och vi har varit och fotat det som skulle fotas. Och nu är vi ute och går lite här. Vi är vid typ båthamnen här där man kan hyra båtar och så. Carl ville kolla om man, fiskar. Om man ser fiskar. Ni vet. Men, så att dude säga. Yes, dude things. Jag har på mig den här klänningen. Så sen ska vi äta lite. Ja, ni ser det är lite molnigt. Men det ska bli lite soligare innan kvällens slut, verkar det som. Men imorgon så ska det vara mycket soligare. Så det ser vi fram emot. Och vi tänkte att vi ska kanske gå på marknad imorgon. Det blir trevligt. Kolla på det här ändå. Även fall det är liksom molnigt. Så fint. Oj, du är så. Hej. Nej. Nej, nej. Förut innan vi gick in på middagen så var det en sån här fotograf där. Och när vi, det var förra gången vi var på Kreta, då blev vi också fotograferade och det blev fint. Så vi köpte bilder. Det var verkligen hur de här bilderna kommer bli, för det var väldigt speciella poser vi skulle göra. Men vi får se imorgon helt enkelt vad han kunde få fram där. Om det var något bra så kanske man kan köpa en bild, men alltså det var väldigt intressanta poser ska jag säga. Det var, ja, det var lite stelt va? Det var riktigt semesterpose. Ja, nej det var märkligt. Skulle du ha en cig? Nej, jag har inga cigaretter. Men jag har inget att fimpa. Åh. Oh. Tror du min gud var där? Det gjorde faktiskt inte så ont. Klockan är, vad sa du, 23? 03. Ja, 23. Vi har varit och kollat på lite fotboll. På en bar. Men nu är vi tillbaka på hotellrummet. Jag ska sminka av mig och sen så ska vi gå och lägga oss. Imorgon ska vi åka till Chania. På marknad, för det är lördag imorgon. Så då har de öppet. På förmiddag till lunch. Så det ska vi göra imorgon. Men jag tänker att jag tar och avslutar den här videon nu. Tusen tack för att ni kollade på de här första 2 dagarna. Glöm inte att gilla, prenumerera och kommentera. Så får ni ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!